Hej Charlie. Kolla vad nära han är. Han är bara en meter från mig. Hej Charlie. Hej. Så kör jag med maskinen samtidigt. Då skiter han fullständigt i. Kolla. Han är här. Här är han. Ja, har du Charlie. Vad vill du ha då? Vill du smaka på de där du är så sugen. Hörru Charlie. Men det där är mina bär. Du kan ju inte smaka på dem nu. Va? Vad ska du smaka på dem för? Hörru. Gubbsen. Du får smaka på dem sen när de blir klara. Han tittar och så lyssnar han på mig. Va? Han är inte lite sugen. Va? Är du så jävla sugen för? Är du så sugen? Ja. Ja, godis det ska bli sen hörru Charlie när de blir klara. Ja. Det ska bli så gott. Hörru gubbsten. Ja, nu kommer han här vid mina fötter. Ja, hej Charlie. Det är... Jaha, du har kommit på hur man gör. Man går in där inne. Är det så du gör? Det är så du gör, gosen. Ja, godis, hörru. Ja, titta vad du kan. Så Lollan har inte... Åh, hej du. Lollan har inte brytt sig om att göra stängsel där. Jaha, och det här är... Nej, det är Charlies tant, ja. Och de är så jävla smarta, de där små luringarna. Ja, Lollan ska göra ordning där sen. Ja, jag stänger av här. Får jag ta, skydda dem där lite om jag ska ha.